Hej, Håkan på Söderbergs bil här. Vi har sponsrat Allsången i alla 9 år för att vi tyckte det är det bästa musikeventet i Nyköping. Vi på Fastighetsbyrån har valt att stötta dessa evenemang för att vi tycker att alla ska få möjlighet att känna den gemenskap som Allsång skapar. Allsången to enjoy är gratis. Det innebär att det är tillgängligt för alla. Och det tycker vi på Södra Sparbank är extra bra. Vi på Byggmästarna har varit med och stöttat Allsången ända sedan starten. Det har blivit en härlig tradition i stan.